Då ska vi titta på den här arian då. Och Den här arean är från 10 till 30 och linjen här den måste vi bestämma därför det är ju arean under kurvan här som vi ska räkna ut. Den här rätta linjen går genom origo så vi vet att m värdet är lika med 0. Och Jag har y är lika med kx plus m. Så jag måste räkna ut k värdet här. och k-värdet jag ser att när x värdet ökar med 10 steg så ökar y med 5 steg. Så Det gör att k värdet är 0,5. Så den rätta linjen blir då 0,5x plus 0 och det skriver jag bara som 0,5x. Sen då ska vi titta på integralen här. Integralen den blir ju då från 10 till 30 av den här funktionen. 0,5 X DX Och värdet för den här det är ju då värdet på arean här under. Och den här arean den kan vi dela in i två stycken olika områden. En rektangel Och en triangel på det här sättet. Och den totala arean då Den är då från 10 till 30 så den är 20. Multiplicerat med höjden här som är 5 plus 10, 20 gånger höjden här som är 5, 10 genom 2 eftersom det där är en triangel. 20 gånger 5 det är 100. 20 gånger 10 genom 2. 20 genom 2 det är 10. 10 gånger 10 det är också 100. Det ska inte vara ett likhetstecken där utan plus hundra. Hundra plus hundra, det blir tvåhundra. Så den här integralens storlek den är då tvåhundra. Sådär!